Det är en annan skylt. Det är ingen stor i alla fall. Fan. Ja, det är en... Wow! Oh. Wow! Du måste hoppa emot. Vänta så. Oh, wow. Jag spelar ju film ju. Va? Har du svarta fisken i år ju? Vad tycker du? Jo. Jag tycker så här. Kan jag jämföra min tumme? Det är som det är smått.